hon håller stilen. Prinsessan av Wales är oberörd av allt bråk kring prins Harry. Det strålade om Kate Middleton när hon nyligen förrättade ett officiellt värv som tidigare varit den rödlätte kunglighetens uppdrag. Det är minst sagt stökigt i den brittiska kungafamiljen för närvarande. Det är naturligtvis prins Harrys, 38, skandalbok som ställer till det. Den rödlätte prinsens självbiografi, Spare, den andra, på svenska, har orsakat ett ramaskri på de brittiska öarna. Drottning Margrethes fina försoning med prins Joachim i boken ter det sig som att prins Harry vill krossa monarkin. Det är svårt att tolka hans generalangrepp på kungafamiljen i allmänhet och på prins William, 40, i synnerhet på något annat sätt. I boken återger han bland annat privata konversationer med sin storebror, och han påstår även att prins William ska ha slagit ner honom i köket till Kensington Palace. Slaget påstås ha träffat så olyckligt att prins Harry föll ner över en hundskål och skar upp ryggen. Den brittiska kungafamiljen har så här långt behållit sitt stoiska lugn, och inte bevärdigat den snaskiga boken med ett ord. Kate Middleton, 41, utgör inget undantag därvidlag. Kungen stoppar prins Daniels 50-årsfirande. Prinsessan av Wales höll nyligen i en mottagning för det engelska landslaget i rullstolsrugby och det formligen strålade om skönheten. Hon är beskyddare för rugbyligan så det är inte att undra på att hon trivdes med spelarna. Kungligheten var där för att gratulera laget efter deras framgångar i rugby, VM nyligen. England slog de regerande mästarna Frankrike med 28-24. Prinsessan av Wales var som alltid snofsig och bar en plommonfärgad byxdress, en finstickad pullover som hon matchade snyggt med eleganta smycken. Mötet skedde vid Hampton Court Palace, och när Kate Middleton anlände hälsades hon välkommen av Simon Johnson som är ordförande för det engelska rullstolsrugbyförbundet. Skrällen på TV4, han blir ny kungareporter på kanalen Kate Middleton har tidigare avslöjat att både prins Louis, 4, och prins George, 9, älskar rugby. Faktum är att prinsessan av Wales har berättat att hon till och med är lite oroad över prins Louis starka intresse ju äldre han blir, rapporterar Hello. De tycker båda om det, Louis är lite kamikaze, vilket oroar mig ju äldre han blir, han kommer hamna mitt i en hög, har Kate berättat tidigare. Prinsessan av Wales avslöjade även att hon tränar själv med hjälp av trampolin, men att hon i huvudsak håller sig i form, genom att springa efter barnen. Vi är alla något av tävlingsmänniskor i familjen och prins Louis älskar verkligen rugby. Han är ju i den åldern när man tycker om att springa runt, TV-stjärnans skoningslösa attack på prins Harry skarpa beskedet till Victoria. Varningen från utlandet prins Carl Philip förlorar kungliga arvet.